If I can, you get him. Alright, jag oroar mig för mig själv. Jag oroar för mig själv hela tiden. Nu ska vi se. Folk som håller på att skjuta där borta. Det vill vi inte veta av. Vänta, vad är det där för någonting? Det var väl en stor bjässe där, va? Jag verkar inte ha fått syn på mig ändå. Vilket är trevligt. Finns det fler? Vad har du för vapen? AG-36. Den är i och för sig nice. Men vi kör gamla Bettan, va? Det är ingen stackare. Sorry, bastard. Okej. Okay. Upp, saving game. Betyder att de brukar dra ihop sig till fight. Ja, där har vi några. Skulle ta och kika på dem. Didn't tell me that when I signed up. Well, if the bugs aren't bothering you, wait till you see the tri-tanks. I'll wait. Thanks. Okej. Okay. Börjar med honom. Sen tar vi honom. Ja, oh, är det visst? Hang on. I'm getting something. Hang on. It looks like the mercenaries have found a few Trigens in your area and are hunting them down. No shit, Sherlock. They're using nerve gas to destroy it. No shit, Sherlock. What the f... Någon som skjuter mig som jag riktigt vet var han är någonstans. Där. Kommer där uppifrån. Ah, det är en sån där liten kryp. Shit! Som kryper. Litet kryp shit. Vem? Jag. Hello dude. Ser inte ut om att... Så bra. Vart ska vi? Vi ska hitåt. Nordöst. Där har vi gubben. De trodde han var säker. Men han hade fel. Han hade så fel. Binoculars! My superpower binoculars. Oops. Tyckte jag hörde någon, eller var det mina egna fotspår? Eller var det fotspåren jag hörde genom kikaren? Den kan ju förstärka ljudet också. Upp, vi har några här uppe alltså. Vi kommer nog inte upp där. Nej. Det är tyst som i graven. Oops. Sorry dude. Ouch. Oh, han ställde sig vid någon jäkla maskin igen där. Jag vet att det finns en till där. Det finns en till här någonstans. Jag ser dig på raden. Var är du? Där var du. Okej. Okay. Finns en till där borta. Ah, ska vi ta och byta ut den här apparaten. Till den där apparaten. Åh, det där skottet var riktigt nöjd med faktiskt. Jaha. Kanske inte ska jag stå bredvid den gula om någon skjuter mig. För då flyger jag i luften. Vi ska tydligen hitåt. What? Did you see something? Get that guy. Oh.
smaka på den här. Ni vet att ni inte får ställa sådana här vapen så fienden kan ta. Kan det dyka upp någon helikopter eller? Holy shit då. Jag kan inte titta mer uppåt. Jaha, de hoppade ner. Ah, okej. Okay. De var lite tricky. De hoppade ner på mig. Ja, ah, där har vi dem. Hej. Hello, dudes. Känns ju inte helt riktigt att bara landa precis där jag stod. Men visst, om det är så ni föredrar och krigen så... Ja, jag kan inte säga nej. Kan ju faktiskt inte göra det. Radio. What do we got here? Ah, we should be near the temple entrance. Yes. Like they blew the tunnel entrance. Well, if they blew it up to close it, maybe you can blow it open. Explosives are your friend, Jack. Use them. Oop, där var någon, jag såg någon. Goodbye. Explosives are my friend. Nu ska vi se. Finns det någon sån här borta då, tror jag. Ser inte ut som det, va? Ser inte ut att finnas någonting, faktiskt. Kanske ska ta och... Där finns någonting. Allt. Så kan det vara. Smyger vi genom skogen. Åh, oh, du håller ju på att dör. Inte så bra. Stod och siktade mot mig, den jäkeln. Liksom bara väntade på mig. Han var snabbare än jag. Vad händer där? Looks like they blew the tunnel entrance. Well, if they blew it up to close it, maybe you can blow it open. Explosives are your friend, Jack. Explosives are your friend, Jack. Use them to your advantage. Finns det ingen bil jag kan sno någonstans? Ja, har ni inga sådana grejer? Har ni inga... Funny, I thought I heard something. Funny? I'll show you funny. Now I... Or maybe I don't. Ah, vänta nu, lämnade inte vi lite... Kuta. Såna här medpacks här uppe. Jajamän. Snurp. Oj. Did you guys hear that? Nope. You did not. Guys, did you see the size of that chicken? Jaha, här går vi i djungeln. Djungelen, som de hade sagt. I södra Sverige. Jaha. Verkar ont. Oh, där. Ah shit, jag glömde bort att han slog där. Av någon anledning skulle han inte riktigt dö heller. Vilket gjorde att jag helt plötsligt inte har någon... hitpoints kvar. Vilket var tråkigt. För man behöver ju sånt när man springer runt i en skog lite såhär smått förvirrad. Och där såg jag att det blänkte något. Det var en tunna. Oop, där var någon. Och du, det var med en stålhjälm han hade. Kanske alla hjälmar.
skulle kunna smaka på den där. Wow! Coolt! För första gången jag faktiskt fick en användning på den här granat. Det var min bil. What are you doing? Det var en ny stil, men han fick faktiskt in en träff på den, så den var inte helt usel. Den var inte helt dålig, den stilen faktiskt. Så konstigt ut, men... lite halvbra faktiskt. Åh, tack. Perfekt. Ah, explosives. Och en bil. Oj, sten. Och missa dig där. Så. Jag ser inte att det kommer fler gubbar uppe nu bara därför. Är det som sprängs där? Så. Markerar vi. Här. Så. Snygg parkering. Bra jobbat. Ja, får se om vi kan. I'm setting the charges. Hur långt bort måste jag vara innan jag sprängs i små bitar? Oh, det var inte så långt bort. Ah ja. Yeah. That's how you do it. Snyggt. Okej, det här känns ju genast läskigt. Listen up, Doyle. I'm going into the temple. The PDA is located near you. I can't pinpoint its exact location, but it should be close. It should be close, säger du. Precis, det är skitsnyggt där. What? Okej. What the? Okej, det fanns sådana där jobbiga individer. Jag vet inte, ska vi ta och plocka upp deras MP5 faktiskt? Vi behöver faktiskt inga raketgivare. Vi har inga raketgivare. Vi har en. Vi har redan bytt. Bytt till bytt kommer aldrig mer igen. Har ingen sagt att man inte kan använda sådana här inomhus? Kryllar är väl att ta i, men... om inte du har sett fler än vad jag vet. Har ingenting där. Oj, här ligger någon stackare. SMP-90, nej, det vill vi inte ha. Var ska vi någonstans? Jag tycker inte om att springa runt i såna här grottor. Speciellt inte när det kommer såna där grejer. Det där. What is this stuff? My lungs are on fire. Stay clear of the nerve agent. You can destroy the containers to disperse the gas, but don't get near the fumes. Okay. Do not get fastna. Okay, ska vi upp här? Nu ska vi här. Åh, oh, shit. Tror du ni kunde göra med det, va? Glöm inte bort att ni kan skjuta. Fly för livet! Åh, oh, shit. Tur att ni också fastnar i allt. Holy shit. Oh. Nej, en till. Och en till. Okej, nu förstår jag vad han menar med att det kryllar av dem. Och där tar batteriet slut, ja. Mm.
Vänta, jag ska inte åt det här hållet. Jag ska ditåt. Did you see something? Nej. Nej, jag klarar inte det här. Jag har pyttelite hälsa bara. Jag tror att ni inte har så mycket rustning på. För ni tålde faktiskt inte ett skit. Ni vägrar droppa health packs. Okej, okay, kör bulla. Eller något liknande. I omfång. Jag skulle verkligen vilja ha en. Okej, okay, ursäkta mig. Någon skjuter med någon. Fullskaligt krig där inne. Oh! Mitt i omladdningen tog han mig. Nu tyckte min dator att det här var skittråkigt. Så. Men jag ska faktiskt tillbaka så vi struntar i det där gänget där inne. Vi går hitåt. Jag har missat någonting. Den här gasen ska man undvika, har jag hört. Får man en raket i röven liksom. Okej. Var ska vi hitåt? Dräppar det från taket. Skulle ni vilja vara som vill sluta med det? Problemet är, när man skjuter bara monster, det är att de har inga ammunition. What? Vad händer där nu? Kom igen, data. You want a piece of me? Hej, punk. Vem är det som pratar? I'm gonna tear you a new one. Ursäkta, pratar man så? Säger man så? Kommer en ny sån där, det är bara för att jag råkar gå på en trigger här, eller? Ja, kan man inte... Nu ska vi se. Kinda got me there, pal. Kan det här... Så. Vem är det som är så kaxig? Tål han gasen? Ja, det är bra. Är du död eller? Okej, ladd om.
What the? Jesus! Tur han hagelbrakar, för den är riktigt effektiv mot de där snubbarna. Var ska jag? Hitåt. I don't know. Nope, I don't. Jesus. Vad var jag dog av sist jag gick här? Minns jag inte riktigt. Oj, du har taket ner. Hallå? Finns det någon här? Jag är så rädd. Okej. Jag hörde något monster ute. Okej.